de sa att det var dags. Börja skolan, lära regler och bli stor. Vad de än sa om min framtid, tänkte jag, den blir nog inte alls så som ni tror. Så jag lämnade mitt hem och fick väl med mig deras tro och Gud, deras leenden och böner, deras bud. Och sen frågade jag guden om han visste något råd. Han sa, tro inte att jag vilar tills det blir sönd. Vi lärda och betrodda, oh ja, vem som helst som vill. Men Gud, har ni glömt bort att lyssna till? Hur kan jag tro er när ni har fattat allting fel? Ni tror han är något man tar. Ni tror han är något man tar fram på.